ikväll om arternas uppkomst. Vänta, stopp, bryt där. Det är något fel på ljudet. Kan vi gå fram och kolla ljudet på Pontus? Jag knullade med din morsa i år. Jag knullade med din mamma i år. Är du klar? Ställer frågan. Vi diskuterar inte, vi bryter det. Jag är så förbannad på er när ni håller på såna här dumma grejer. Ni är så dåligt pålästa så ni kan inte ett jävla skit. Ni kan inte ens skriva artiklar ordentligt. Nej, men det är därför vi ställer frågorna. Inte mig, det är därför mig, vi ställer frågorna. Ja, men hur fan kan du påstå när jag sitter och säger en tredjedel går till boendet, en tredjedel går till maten. Det är 100 kronor. Är det vinst då? När du har 10 anställda plus allt annat som ska betala. Vi frågar vad vinsten är. Ja, men du inte fråga. Du tutar med att prata. Vad är det du är intresserad av hela tiden? Ta reda på då för fan verkligheten. Se boksluten istället, då får du se vad vinsten är. Vänta då tills vi har avvecklat alltihopa, då kan du komma tillbaka. Vi sitter och förklarar för det. Du vet inte förrän den dagen du har avvecklat alltihopa. Du sitter med en massa fastigheter som vi står för. Vad ska vi göra med dem, tror du? Vad ska vi göra med dem som vi har, som alla har tagit risker på? Vad ska vi göra med dem, tycker du? Tror du att staten betalar någonting till oss för vi lägger ner allt det här? Nu har vi satt upp till 100%. Men är det här med vinst en känslig fråga? Nej, det är inte känsligt. Jag säger ju till dig att det är med 6-10%. Att du inte nöjer dig med det. Du får kolla upp det senare på bokslutet. Ja. I Bildsverige så har vi kommit till Dalarna och den största träffen i Sverige. Med tusentals människor, häftiga bilar och massor av skön stämning. En orgi, krom, lust och rock'n'roll. Och det är en härlig stämning. Det är massor av skön musik, härliga stånd och så kan man inte säga. Rör inte! Nej, det är SVT. Nej. Var kommer du ifrån? Ja, men får jag göra klart mitt jobb först bara? Så ska jag gärna svara sen. Tack. Nej, det är SVT. Ja. Nej. Nej. Och som ni hör och ser så är det en enorm feststämning. Det är massor av folk och det är otroligt många bilar. Tack! Och vi ska gå runt och så ska vi träffa några av alla härliga... Fan. Så häng med nu. Kan du akta dig lite, du snäll? Tack. Och vi befinner oss i Rättvik på Classic Car Week. Och som ni hör och ser så... Men gud, är du så jävla dum så att du kommer fram och pratar med mig när jag står och pratar? Alltså, håller du på? Ja, det ser du väl. Nej, inte så jävla. Nej, men... Jaha, vad gör du då? Du filmar. Jag sitter igen. På vår bilresa genom Sverige så har turen äntligen kommit till Dalarna och Classic Car Week. Och som ni hör så är det en enorm... Häng med nu. Då har vi kommit till Rättvik. Vad fan, det kommer för mycket jävla silverfärgade japanska bilar. Och Volvo så skit. Ska jag ta tillfället i akt, va? Du hoppar på en homosexuella i Nöjesguiden. Åh, oh, herregud. Mm. Nej. Har läst vad han säger? Nej, jag har inte det. Men nu talar vi inte om... Robban läser inte på. Men nu är det ju så här att det är något som ögar under Nöjesguiden heller. Så, hur långt tycker du man kan gå? Man kan gå, om man har bra skor kan man gå långt. Ja, du har ju gått från Kina, så att du kan väl gå en bit. Ja, men Alltså det är...